Det är snabbare att röra det och se när det kommer stopp med stopp. Sen börjar du röra dig. Du borde kunna styra att röra dig och system. Det är lättare för dig att träffa för att det är inte så mycket rör dig. För att röra sig. Och hålla till den på hjärnan först. Framför ja. Och nu ska du under bättre. Nu ska du under bättre. Och där. Här är det bäst för att skicka in spänst. Här. Vi tänker mellan bröst. Bröst. Mellan brösten. Där är då sen på insidan av tänderna ser vi upp här insidan. Projektera insidan. Och sen kan vi testa att du kör igen. Vi ska träna på att försvåra dig. Den här. Och där är det inte det bästa. Du kan få lite upp här. Vi ska bara träna samman här. Jag kommer in här. Jag kommer att attackera dig så här. Den här. Nej. Röra mig in här. Ditt sätt att kontra. Det är att du slår att det är där. När det kommer här. Och så tryck. Jag menar, svärdet är fullt. Svärdet är svårt. Det där är inte bra. Du ska skära in. Kommer det. Ja, så att jag gör så här. För att jag trycker på det. Jag menar. Ja, det där är bättre. Det är att du tryckte nu. Du jobbar ju på balans. Det är viktigt. Det är bra. Den här. Inte att du först trycker starkt. Utan du trycker hårt. Ja, det där är bättre. Det där är bättre. Ja, det där är bättre. Sen kan du också röra kroppen.
så att du vrider och får ännu mer kraft. Ja, det är bra. Det blir lätt att jag själv hade. I många fall hade jag också själv att finna att skär om det här. Och det här är rätt som du får här. Det känns som det blir mycket ont. Nej, det gör det. Om du träffar här, kan vara för sent. Då är det en kontakt. Om du träffar här, det är för sent. Det bästa är om du tajmar handen eller handleden. Så fortsätter du göra här. Bra. Sen kan jag lite snabbare. Pang! Sömmarna. Du får inte vara rädd för det. Där som kan hända. Tänk mig så här. Tryck in en sån. Känner du illa det? Du gör inte illa. Du gör det. Ja, lite med sidan. Gör på mig. Ser du vad jag gör? Bra reflex. Full under reflex. När du får en impuls så gör du det. Du var på väg in. Och din naturliga reaktion var att du gjorde helt rätt. Full under. Och inte tillbaka. Du får inte tillbaka. Göra det. Full under. Det är som en gravitation. Göra det. In. Okej. Det gör lite annorlunda. Nu ska vi öva igen. Nu vill jag testa igen. Backar lite. Det är bra. Ja, höften, handleden. Så, det där är bra. Sen samma rörelse som du gör nu. Ja. Den kan du senare göra snabbt. Bara du får in rätt rörelse och göra en långsamt. Den ser nu. Det är bra. Och sen att du blir stoppen. Då kan du ta ett steg och bra balans. Ta ett steg och gör det. Det är lättast. Sen kan du dra ut din handen. Du kan också dra ut den så. Jag kan tänka att du lägger handen i örat. Bra. Gör det snart med titta. Gör inte det. Du måste vara snabbare. För att det är redan för sent. Nu är jag snäll mot dig. Jag måste vara snabbare. Helst ska du fånga redan här. Redan här ska du fånga. Och som sagt, det här är det snabbt. Och inte så ungefär. Att du trycker in det. Tänk på det. Ungefär som att om du gör så här. Förstår jag menar? Det är lite det här. Lite mot allt. Du måste vara snabbare. Du måste fånga det tiden. När jag kommer säga när, då är det rätt. Du måste helst innan här. Helst innan här. Det här är liksom din aura, kan man säga. Innan jag kommer in här så annars kan man se. Redan här. Där, bra! Okay. Nu ska jag lite den här inifrån. Här. Så håller du målen med hålen. Sen när du kommer här nu, gör för mig långsamt. Gör så här. Ja, eller så här. Så, så här. Så. Härifrån. Jag fortsätter snabbare där. Det är samma sak. Och sen här. Om du stannar här. Neråt. Trycka neråt. Ja. Trycka neråt. Det är det. Antingen på kniven. Eller på, men helst på handen. Eller här. Då kommer det ner. Gör den attacken. Håll den nära kroppen.
sen kan du också göra så här. Det här är ännu bättre. Gör långsamt framåt. Sen sätter du åt sidan. Jag trycker neråt. Du går åt sidan. Nej, nu ska jag göra det. Du ska försvara. Du ska trycka ner. Wow! Nu börjar jag lösa det på sidan. För att det ska markera vad du gör där. Okej? Ja, bra. Du kan antingen träffa på sidan eller på handen. Det här området. Om man tänker de första 10 centimeterna efter. Det är bra. Försök tajma att du slår på din hand. Bra. Du trycker ner. Tryck neråt. Förstår jag med? Där. Och sen överkursen eller nästan det att man gör så. Här. Okej, vänd dig lite bakåt där. Okej, nu håll barn härifrån. Det är väldigt lätt härifrån. Så här. Det kan du också göra. Och vad händer i den här? Gör så här. Nu går jag lite på det här. Nu ska vi fram. Håll ögonen. Håll huvudet lite bakåt. Så här. Inte att du går in på ytan. Att de går hur det var. Jag kan inte ta det på det. Jag kan komma undan med håll här. Sen stå bakåt. Men för dig så är det lite viktigare att hålla lite bakåt. Så att det inte så lutar in. Det kommer väldigt nära. Nu kommer det samma attack här. Du går aktiv händer. Det är inte en träning, du ska inte göra det för. Det är bara du håller händerna i rörelse. Nu går det snabbare. Och de hela tiden i rörelse. Hela tiden sådär, sitta framåt. Du ska inte vara stor, du ska inte göra det trött i armarna. Bara du håller lite såhär, sitta. Bra! Det är inte en dålig, det är inte bra. Och du kan också göra så här. Som att du trycker dig själv upp. Ja, här kommer det här. Jag tänker att du trycker dig själv upp. Mycket kraft neråt. Och som sagt, du kan också... Nu kommer jag bara attackera på. Ja. Nej, härifrån. När den här kommer upp. Det är samma sak där. Du trycker den uppåt. Pang! Inte så här långsamt. Det är så. Pang! Tryck uppåt. Tryck utåt. Det var det. Så! Okej. Nu kör vi lite. Nu kör vi lite. 1 minut sparring. 1 minut? Ja, okej. Och inte springa så mycket tillbaka för hand och ut på kameran. Vi måste hålla oss till på den här lilla plätten här. Nej, det är bra. Förlåt. Gjorde du? Säkert? Ja. Det är också din range. Du måste lära din range. Att titta på våra filmförare. Du vet inte din egen range. Du behöver träna på. Att du vet vad du kan nå och vad du inte kan nå. Du gjorde bra igår. Ja. Du blockade många av mina attacker. Ja.